Jag tänkte visa hur man rider lite mera proffsigt. Åh nej, jag glider! Jag ställde mig upp. Jag tar pallen igen. Kom. Vänd. Bra. Jag vet inte vad den vågar. Nej. Kom. Och trava. Det är bara jag som travar. Du måste också trava. Om du vet vad det är. Nu är jag skapad. Yes. Jag klarar det. Sväng. Nej, sväng inte. Nej. Aj, min rygg. Aj. Jag måste hem. Skynda dig då. Nu slutar du kasta av mig. Det gjorde faktiskt ont att sluta. Kom igen då. Ja. Action. Och så svänger vi. Inte så mycket. Nej, bra. Här är kvar. Ja. Nu ska jag trava ett steg. Och sväng inte. Nu kan jag inte gå. Jag måste gå försiktigt.